Tjena Tobias! Tjena! Hur mår du? Det är bra, tack! Ja, det är nu ett par dagar sedan vi rodde hem den sista seriematchen. 6-3 mot Tudor Arms. Hur känns det? Nej, det känns otroligt bra. Tudor är ett lag som jag har varit med och mött flera gånger innan i Sampo och aldrig lyckats vinna faktiskt. Så det kändes otroligt bra att ta hem en seger och avsluta säsongen med stil. Och måste säga det att den andra halvleken i helgen där var nog en av de bättre jag har varit med och lirat i Sampo faktiskt. Tyckte det var otroligt kul att se. Riktigt härlig känsla att avsluta seriesäsongen med. Verkligen. Ser skön. Och nu är det ju bara att ladda om ett par dagar så står nästa motstånd på tur. Men då är det inte seriespelet längre, det är kuppen som gäller. Tensta. Mm. Ja, men det ska bli en riktigt spännande match här. Samp är ju ett klassiskt kupplag. Mycket bra på hösten där när det börjar bli dags för Stockholm Cup. Så att, säkerligen ett riktigt bra motstånd efter Tensta. Men när man har sett truppen här som vi har tagit ut så är jag ganska säker på att vi kommer igenom en riktigt rejäl match. Så att det känns riktigt, riktigt spännande. Om man tänker tillbaka till förra årets kupp. Då har man ju rätt så goda vibbar med sig också. Ja, men så var det ju. Vi höll ju på att verkligen skapa en riktig klassisk cuprun förra året. Som ju men var väldigt, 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 väldigt speciell. Och matchen nere i Södertälje, när vi i stort sett var bara sekunder ifrån att slutet Division 4-lag var ju otroligt häftigt. En av de roligaste matcherna jag lirat i Samp sedan jag kom hit. Verkligen. Så då torsdag, då gäller det. Ja, det ska bli ruskigt kul. Hoppas att många av våra tifosi kommer ner och stöttar. Det brukar alltid vara lite speciellt kring kuppen när det varit varje år. Så att vi hoppas på stor publik nere på Stockhagen och ett massivt stöd. Så jag är ganska övertygad om att vi kan ta steget in i andra omgången. Wunderbar. Forza Samp. Forza.